Jag är ekonom och jag är också riksdagskandidat för Vänsterpartiet i det här valet. Vi står framför Sankt Görans sjukhus som ägs av Capio, som är ett privat företag som tjänar stora pengar på att överföra skattepengar till egen ägo genom vårdsystemet. Och i Vänsterpartiet så menar vi att våra gemensamma pengar, de kommer bättre till användning om de går till förbättrad kvalitet i vården och till att förbättra för de som är anställda där, hellre än att hamna i fickorna på de som äger riskkapitalföretag och kanske för ut pengarna till skatteparadis. Efter valet 2006 så sa vice vd för just Capio att nu har de fått ett mycket bättre affärsläge i och med att borgarna har vunnit valet då, både på riksnivå och i landstinget. Vi tycker att det inte är affärsläget för de privata företagen som ska vara avgörande för hur våra resurser används. Vi tycker att det ska vara behoven som patienterna har som ska stå i centrum. Därför vill vi att vården ska bedrivas i gemensam regi så att det blir kvalitet och behov som står i centrum. Och vi vill också att 2012 när kontraktet för Sankt Görans sjukhus går ut, så ska det återgå i landstingsregi. Så jag tycker att du ska lägga din röst för att vi ska få världens bästa välfärd utan privata vinster. Och då ska du lägga din röst på Vänsterpartiet. Det började med 1, 2, 3.